Vi är på väg till El Calafate. Nu ska vi åka i 2 dagar och det är 140 mil genom Patagonien. Det är nästan bara rakt hela vägen. Ska vi titta på 2 jätteschyssta glaciärer innan vi drar ner till Ushuaia, det är sydspetsen. Sen ska vi åka gammal rosa buss. Det var kul. Det kan vara det. Ja. Ska vi stanna kanske och laga vidare innan? Det är lite tidigt. Ska vi vänta lite eller? Nu har vi ändå kommit fram till den här glaciären. Faktiskt. Riktigt långt. Ja, det var en riktigt bra avslutning. Det var ganska bra avslutning. Alltså, det här är ju topp 3 hittills på resan.